Ja, då besöker Boys TV lag 3, innebandyns lag 3 här i Grunden Boys. Deras första träning för ny säsong här. Och det är nog många förväntansfulla killar här. Kommer Per-Erik Andersson. Hej. Tränare Per-Erik. Ja. Hur är läget? Bra. Hur har sommaren varit? Jättebra. Ja, har du längtat efter innebandyträningen? Jo. Ja, ska bli gött att komma igång nu? Ja. Ja, det är bra det. Får du gå till samlingen där då? Så musklerna blir lite där invånda. Ska vi sova där? Eller ska vi sova? Nej, det gör vi sen. Okay. Hej, sova. Vi kör uppvärmning, va? Ja, här är förväntansfulla. Det var det jag sa. Nu börjar allvaret. Säger vi hej till Tori. Ja! Det är Boys TV här. Boys TV. Boys TV här. Ja. Filmar också. Nej, massa. Oj, han har en övning och så delar vi upp oss och spelar lite. Ja, nu är det dags att köra här. Vi ska ha en snabbt ord här med Kalle. Kalle Magnus. Hur är det? Jo, det är väl bra. Ja. Hur är det nu att starta med en ny säsong med innebandyn? Ja, jag tycker det är bara bra. Ja, ja. Jag ska berätta att Bosse tycker också likadant. Ja, ja, det är fler som tycker likadant. Ja, det är bra, Karl Magnus. Nu är det bara att köra igång den där hårda träningen. Ja, jag vet det. Så ni blir i toppform till serien. Ja, klart. Ja, det är bra, Karl Magnus. Här har vi Micke Hansson. Nu är det dags för en ny säsong. Ja, förra året är en debutsäsong här för lag 3. Ja, precis. Hur gick det? Ja, det gick över det. Men, gjort är gjort. Ja, det kommer ge det. Det står då igen. Ja, det blev inga. Det vann inte en match, nej, va? Nej. Bara förluster. Ja, precis. Men det upprepas inte i år. Nej. Det är nya tag. Ja, visst. Ja, du ser fram emot detta. Ja, då. Det är bra, Micke. Kör hårt nu. Ja. Ja, det är i alla fall några som joggar här, men ja då, ska inte säga så. De måste ju mjuka upp så här till att börja med. De har legat i träda här ett tag, så att nu ska det väckas till liv. Ja, visst. Men formen ser bra ut bara. Jag tror de har rört sig lite här och det är inte långt i toppformen. Vi tar ett varv. Där vi gör den här med handen ner när jag blåser. Ja. Och sen så tar vi ett snabbt varv också. Ja, det är tränare Martin här som kör genomgång nu för lite övningar. Okej, så vi kör en sväng så här, ett halvt varv, och sen börjar jag blåsa i pipan och då tar ni handen ner i golvet. Först den ena och sen den andra. Och så skjuter vi så. Ja, vi ser hur det funkar. Och sen så tar vi det lite lugn och sen tar vi ett snabbt varv. Då säger jag att det är många här för att vara säsongens första träning. Här är det 20 spelare, bara det i lag 3. Det är fantastiskt intresse. Och här är kul, här är många tjejer som har kommit till lag 3 nu de sista säsongerna här. Så att, och de blir bara fler och fler. Och det tycker vi är bra. Och det är klassiskt, målvakterna är aldrig med och springer. Det är de inte i fotbollslagarna och inte heller tydligen i innebandylagarna här, va? Utan de håller på och tänjer och grejar, men springer inte ett steg. Ja, det är hela så målvakten fungerar. Egen träning hela tiden. Inte ett löpsteg tar de. Snabbt varv också!